Lär dig skriva dialog, del 4. Den här gången ska vi prata om Mitt i livet. Att komma in när karaktärerna befinner sig mitt i livet. Det är fascinerande som läsare och vi ska snart fördjupa oss i det. Men innan dess, ta och prenumerera här så missar du inte några avsnitt och får notiser när avsnitten dyker upp. Nu kör vi! Ofta när jag läser dialog, både i texter av publicerade författare och av outgivna författare, så slås jag av att så många dialoger, så många samtal börjar från noll. Som om karaktärerna aldrig har träffat varandra tidigare. Jag menar, hur ofta sker det i livet? Och det blir ännu mer teatralt när jag förstår att de här människorna faktiskt känner varandra men de pratar som om de inte känner varandra. Så hur råder jag bot på det här då som författare? Ja, ett bra knep kan vara att låta personerna som känner varandra verkligen visa att de känner varandra, nämligen visa att de har hang-ups. För det har ju vi människor gentemot varandra. De människor vi känner de känner vi ju så pass bra att vi irriterar oss på dem och vi vet ungefär vad de ska säga och vi älskar vissa sidor hos dem och vi garvar åt vissa saker hos dem för att det dyker upp igen. Ja, tappar du mjölken idag igen? Jag vet vad ni kommer säga. Kan jag bara få säga att jag fick min cykel stulen? Ofta är det så att man känner till sina kompisars samtalsämnen. Man vet vad de ska säga innan de börjar prata om det. Så att använd gärna dig av kompisarnas, eller släktingarnas psykologi där folk känner till varandra, vet så mycket om varandra att de kan tyda signaler även när det inte kommer dialog. När den här personen börjar prata om något så vet de andra vart det ska leda. Nej, inte Monsel, men över igen. Hur många gånger ska vi börja prata om honom i det här fikarummet? Någonting som också är intressant är att komma in som läsare när det pågår ett liv. Det är också väldigt sällan som det sker. Man kan kalla det för i medias res, som Horatius sa när man bara kastas in i sammanhanget. Men jag skulle hellre vilja säga, när det handlar om dialog, att få känna av att här har det pågått någonting. Här har det pågått ett liv innan jag kommer in. Alltså, livet, världen, är redan förberedd. Det finns saker här på plats. Det är som om jag kommer in i ett hem där jag ser att det här pågår ett liv. Eller jag kommer in till en ny arbetsplats och ser att jag måste lära mig av aha, hur fungerar kaffemaskinen här och, och eh, vilka rum kan jag gå in i, vilka rum är låsta. Att komma in så som läsare är faktiskt en otroligt intressant känsla. Så försök att jobba på det viset ibland när du skriver dialog. Karaktärerna börjar med Ja, men vad sa du nu? Var är det 17.15? Jag ska kolla upp igen. De här människorna har ett förhållande och de pratar om någonting. Och jag måste vara tyst. Jag måste bara sätta mig i hörnet och lyssna. För att Jag kan inte börja tolka någonting utan jag måste bara följa med ett tag. Nog pratat. Dags att göra en övning. Här har jag skrivit en dialog mellan tre personer. Lägg till saker i replikerna som gör att det verkar som om vi kommer in i ett samtal som verkar ha pågått under lång tid, mellan folk som känner varandra. Jag har tid hos läkaren imorgon. Vilken dag är det imorgon? Torsdag. Aha, torsdag. Det var fjärde lektionen i att skriva dialog. Du kanske tänker så här, jaha, men jag tror jag skulle få lära mig hur det är att skriva repliker, hur man, vilka ord man börjar med och sådär. Dialog handlar inte om teknik i första hand. Det handlar om att förstå människor, förstå sig på sig själv och lyssna på folk som sitter på bussen. Dialog, det är verklighet. Men i romanform så är det komprimerad verklighet, komprimerad tid. Det är därför läsaren förväntar sig att det händer någonting i varje dialog. Varje avsnitt av dialog i en roman kommer vara ett löfte till läsaren att här kommer någonting hända. Här kommer det hända något psykologiskt mellan de här personerna. Nu är det dags för dig att sätta dig vid din dator eller padda eller skrivmaskin eller papper och penna och skriva din roman.